Här ska jag prata om en sak, förändringsfaktor som kan underlätta arbetet en hel del. Det är inget måste att använda det, men jag ska visa ett exempel direkt där det förenklar saker. Jag har gjort en ny triangel här. Samma princip som den första. Någonting står där uppe, delat i, och så någonting gånger någonting annat här nere. Och nu istället för att ha delen och det hela så har vi det nya värdet och det gamla värdet. Och istället för procent så har vi FF som står för förändringsfaktor. Jag ska kolla lite grann på hur man ska göra det här. Vi börjar med gamla alternativet med procenträkning. Frågan är, priset på en bil höjs från 150 000 till 170 000 kronor. Med hur många procent höjs priset? För det första här så måste vi kolla hur många kronor höjs det med. Ja, det var 170. Vi tar 170 minus 150 000. Ja, det borde bli 20 000 kronor, va? Så det här är ju ökningen. Så här många kronor ökar det med. Och för att få procent då måste det vara delen delat i hela. Och hela, det är ju det som det var från början. Det var 150 000. Så vi borde ta 20 000 delat i 150 000 för att få procenten som det höjs med. Här skulle det lättast vara att stryka nollor. Fyra nollor stryks mot fyra nollor. Så vi har 2 delat i 15. Nej, det kan jag inte heller i huvudet. 2 delat i 15. Ungefär 0,133. Och då blir det alltså 13,3% som det har ökat med. Så skulle vi göra om vi använder det vanliga sättet att räkna procent med delen och hela. Om vi ska använda förändringsfaktor så ska vi göra på ett annat sätt. Det här är det nya priset, det är det gamla priset. För att få förändringsfaktorn som har med procent att göra här nu, då ska man ta nya delat till gamla, eftersom vi ska hålla över förändringsfaktorn. Ja, nya delat till gamla, 170 delat till 150 000. Stryker bort nollor mot varann. 17 delat till 15. 17 delat i 15. 1,3. Nej, 1,1. 1,3,3. Om vi ska göra om det här till procent. Hur många procent är det här? Decimal, från decimalform till procentform, då flyttar vi 2 steg. 113,3%. Och då funkar det här med förändringsfaktor som så att om det varken har ökat eller minskat, då får man en förändringsfaktor på 1, det vill säga 100%. När vi har 100% har det varken ökat eller minskat. Får vi en procentsats här som är mindre än 100% eller ett tal som är mindre än 1 här, då har det minskat. Och får man någonting över 1, då har det ökat. Eller över 100% har det ökat. Och då har det ökat med det som är den del som är över 100%. Så det här betyder alltså att här har det ju ökat med, jag skriver plus, 13,3%. Och själva förändringsfaktorn i det här, det är den här delen. Och det här kommer förenkla framöver, så det är väldigt bra om man lär sig det. Inget måste, men det kommer att förenkla saker. Åtminstone inför nästa kurs, så då måste ni kunna det här. Vi tar ett exempel till. Att en dator kostade 3950 kronor. Och sen är det 20% rea i helgen. Och vad kostar datorn då? På det gamla sättet. Då hade vi ju
delen, procent och det hela i en triangel. Fin triangel. Det första man måste räkna ut nu, det är delen. Det vill säga hur många kronor billigare blir den. Och då måste man ju ta procenten gånger det hela. 20%, 0,20 gånger 3950 kronor. Nu tar jag inte fram min räknaren utan nu räknar jag på bara. Och då kommer det bli 790 kronor. Och då är det den del som ska dras bort från priset som var från början. Så då måste vi ta 3950 kronor minus 790 för att få det nya priset. Och då blir det 3160 kronor. Så det är det nya priset. Alternativet här är att använda förändringsfaktor. Så det man ska tänka på då det är att så här såg den här ut. Nya förändringsfaktor som hade en procent att göra och det gamla. Så vi ska ju ta reda på det nya priset nu. Jag ritar upp den här igen. Nya FF gånger gamla. Vad kostar datorn i helgen? Det är alltså det nya priset. Det är det vi ska räkna ut. Då ska man alltså ta förändringsfaktor gånger det gamla. Och då är frågan, vad är förändringsfaktorn om det priset minskar med 20%? Ja, då tänker man så här att ja, men 100% var priset från början. Sen tar man bort 20%. Då har vi 80% av priset kvar. Och 80%, det skriver man ju som 0,80. Så det här är förändringsfaktorn, 0,80. Och jag sa att blir det mindre än 1, då minskar det. Och det gör det ju här, datorn blir billigare. Så då ska förändringsfaktorn tas gånger det gamla, 3950. Och vad får vi då? Jo, väldigt överraskande, 3160 kronor. Så det går snabbare, för den här räkningen kommer ni inte att göra sen, när man kan det här. När man förstår att okej, 20% billigare, då är det 80%, och då hoppar man hit och börjar räkna direkt. Så det här går snabbare om man kan det. Så det är två sätt att räkna på det. Men jag tycker att ni ska lära er förändringsfaktor, för det kommer ni ha nytta av.